Hej och välkomna tillbaks till den andra delen av vår presentation av handläggarstödet. Jag och Vibeke kommer prata lite om den delen som heter provtagningsguide. Och vi har satt samman provtagningsguiden för att svara på många av de frågorna som kom in under intervjuerna som vi höll i början på projektet. Och då fick vi frågor, vilka är de prioriterade ämnena, varför ska vi mäta i fisk och hur ska vi mäta och när ska vi mäta och helt enkelt vad krävs för att bedöma verksamhetspåverkan på en vattenförekomst. Så vi har försökt då att lyfta ut delar ur vår författningssamling och tillhörande vägledningar som kan vara relevanta för just er som tillsynshandläggare. Om man då klickar in på provtagningsguiden i vänsterlistan, ni ser att den ligger här som nummer 5 efter egenkontrollen, så ser ni att det finns två delar i guiden. Den ena handlar om miljögifter och då är det de prioriterade ämnena och de särskilda förorenade ämnena som vi skriver om där. Och sen så har vi en del som handlar om ekologisk status. Då ligger alltså inte de särskilda förorenade ämnena med där utan de är lyft upp då till miljögiftsdelen. Om ni tittar på bilden till höger så ser ni guidens struktur, vad som ingår i de olika delarna. För miljögifter så har jag skrivit lite om miljögifter i tillsynen, vilken matris som är lämplig att provta, provtagningspunkter och frekvens om man ska tänka runt det, fördjupning av matriser och analyser. Sen en sida handlar om vilka krav man ska ställa på laboratoriet och rapporteringsgränser etc. Och sen så sist då så är det en sida som handlar om hur man tolkar provresultaten som man får. Den ekologiska statusdelen handlar mer om vi har tagit olika miljöproblem som utgångspunkt istället. Så vi tittar på övergödning, syrefattiga förhållanden, grumling och försurning. Och sen så har vi då kopplat ihop det med vilka parametrar som är lämpliga att mäta beroende på vilket miljöproblem då man vill påvisa. Sist där så finns det en sida som heter provtagningspunkter och frekvens och det är i princip samma sida som ligger under miljögifter men vi har tagit bort vissa delar då som bara är tillämpbara för miljögifter. Jag kommer då prata om miljögiftsdelen och sen tar Vibeke över och visar lite från den ekologiska statusdelen. Men om man då klickar in på miljögifter så börjar vi med att beskriva vad som ligger till grund för den här guiden. Och det är då vår författningssamling som heter HVMFS 2019:25. Man har helt enkelt ersatt den författningssamling som heter 2013:19. Och det kan vara bra då om ni ska skriva yttranden etc. Ni vet det. Sen så har vi tagit mycket information ur den vägledningen som HaV har skrivit, som vi använder när vi statusklassar. Och sen så finns det en kunskapssammanställning som handlar om effektbaserade bedömningsgrunder och indikativa värden för sediment. I guiden så hänvisar jag också till en hel del andra användbara dokument. Och då ligger de ofta placerade i högerlisten på guiden, så då kan man gå in och klicka och läsa mer och fördjupa sig i de olika ämnena. Om ni tittar på högerbilden här då, den som är en grön ruta runt, så har jag gjort ett litet urklipp ur webben och då ser ni hur vi har gjort PDF-er av de tre tabeller i författningssamlingen som handlar om särskilda förorenade ämnen och prioriterade ämnen. Ni kan alltså där se vilka ämnen som ingår och gränsvärden etc. Om ni till exempel då klickar på den här PDF-en för prioriterade ämnen så har jag gjort en liten bild på sidan. Och så skriver jag om då vad som står i de olika kolumnerna. Till exempel att vi har fyra gränsvärden för vatten. Ibland kan vi ha gränsvärden i biota. Och biota då betyder vattenlevande organismer. Och sen har vi gränsvärde i sediment. Det som är nytt med den nya författningssamlingen det är att
de tre sista kolumnerna till höger innehåller information om vilka som är prioriterade ämnen och vilka som är prioriterade farliga ämnen. Man har nu börjat särskilja på de här två grupperna. Och det är viktigt att ni som tillsynsanläggare vet skillnaden på dem. Det här beskrivs då på nästa sida i guiden. För om man då, ja, det står det beskrivet att på den prioriterade ämneslistan så har vi egentligen tre grupper. Vi har prioriterade ämnen, vi har prioriterade farliga ämnen och vi har något som kallas för andra ämnen. Andra ämnen kommer från andra lagstiftningar egentligen, såsom POP Convention, men de ingår då även som prioämnen på den här listan. Och sen så har vi då våra särskilda förorenade ämnen som kommer från Sverige. Det är ju nationellt framtagande för dem. Och vi beskriver då vad ett särskilt förorenat ämne är och hur man ska hantera det tillsynen. Så går vi då över till den delen där vi pratar om vilken matris är lämplig att provta. Och det är viktigt för er som tillsynsanläggare att veta det. Om ni till exempel arbetar med att granska egenkontrollprogram eller SRK-program. Och det skiljer sig nämligen lite här. Vi har några olika angreppssätt som vi beskriver här på sidan. Är det så att man vill ta fram data till statusklassning så utgår man ju från de tabellerna som vi har tittat på tidigare här. Men om man jobbar med egenkontroll och övervakning så kan det ju vara att man faktiskt ska provta i andra provmatriser om man till exempel vill räkna på belastning etc. Så vi resonerar lite om de här olika scenarierna som kan uppstå. På den här sidan också så ligger det också med ett bra exempel från Dalarnas länsstyrelse där de har skrivit ihop branschtypiska ämnen och vilka matriser de rekommenderar sina vattenråd att provta. Så den kan ni ta en liten titt på, det är bra information där. Sen så går vi över till sidan med provtagningspunkter och provtagningsfrekvens. Här så, det är inte så att vi har något svar på era frågor här som har kommit in, men vi har skrivit en hel del om det och hoppas på att ni kan resonera er fram här också vad som är bäst lämpat för just det området som ni vill undersöka. Vi skriver om verksamhetens utsläpp. Undersökningsområdet måste ju kunna kopplas då till verksamheten och hur man ska tänka runt det. Och sen då var bör provtagningen ske. Vi skriver också en del om övervakningsstationer i statusklassificeringen och hur det här då ska kunna kopplas till den data som ni kanske får fram när ni mäter verksamhetens påverkan. Det här med ofta man väldigt många prover man ska ta så det är ofta det beror ju väldigt mycket på storleken på vattenförekomsten etc. Men jag har lagt in en tabell för att visa på hur vi sätter tillförlitligheten i statusklassningen. Det är inte samma tillvägagångssätt som man kanske ska resonera runt om det till exempel är prövning etc. Men det kan vara bra att få en liten hint om hur vi tänker just där. Sen på den här sidan ligger det också med ett stycke om blandningszoner och vad som gäller i svensk lagstiftning runt detta. Sen på nästa sida så gör jag en fördjupning om matriser och analyser. Den här sidan har väldigt många olika dokument som jag hänvisar till. Så den kan se lite mäktig ut när man öppnar den. Men det är ganska enkelt om man läser texten i mitten på sidan. Men för att man ska kunna då bedöma statusen utifrån de provresultat som man får vid en provtagning så behöver man veta vad det är man ska få fram för resultat och hur man ska gå tillväga. Så här på sidan då nämner vi lite om hur man ska filtrera metallprover till exempel. Vilka stödparametrar som krävs för att man ska kunna modellera resultaten. Så att man kan jämföra resultaten då mot de gränsvärdena som finns i författningssamlingen. Och här har jag klippt med en tabell som vi tagit fram som visar på att om man
vilka, om vissa ämnen då som man kan provta i biota. Och då i så fall vilken biota som rekommenderas, om det är fisk, kräftdjur eller blötdjur. Och sen också vilken vävnad då som rekommenderas. Den här sidan som heter ställ krav på laboratoriet, den är jätteviktig. Gertrud nämnde ju lite tidigare det här med rapporteringsgränser, så att det är viktigt att få fram data som man kan använda. För det är ju så att många av de analyspaket som labben har är inte designade för att resultaten ska användas för att bedöma status. Det finns en önskad rapporteringsgräns på 30% av gränsvärdet som står i författningssamlingen för att det ska vara god säkerhet då med, när man jämför det med resultatet. Och jag har lagt med ett exempel här, för ja, provtagningsguiden är ju ganska djupgående och ni kanske känner att den här är inte för mig, men just den här sidan är väldigt, väldigt bra att få med sig. Och jag tar med ett exempel på benzoapyren. Som ni ser så har vi ett väldigt, väldigt lågt gränsvärde. Det ligger på 0,00017 mikrogram per liter. Så den önskade rapporteringsgränsen är då 0,000051 mikrogram per liter. Så ser jag ofta att det kommer in analysresultat där man har valt rapporteringsgränsen till exempel 0,1 eller 0,01. Och problemet är ju då att om man får ett analysresultat som är mindre än 0,1 så kan man inte använda det här resultatet till någonting egentligen. Man vet inte om det är över eller under gränsvärdet. Så när ni ska hjälpa era verksamhetsutövare så kan det vara bra att titta lite extra på det här om de liksom har beställt ut en offert eller så från labbet. Den sista sidan av miljögifter, den heter tolka provresultat. De flesta analysresultaten kan man ju jämföra direkt mot gränsvärdena i författningssamlingen. Men så finns det några specifika tillfällen då man måste modellera analysresultaten. Så jag har lagt med de verktygen vi använder när vi statusklassar. För när vi statusklassar metallerna så använder vi Biomet och en PEC-PNEC-kalkylator. Sen så har jag gjort ett Excel-dokument där ni kan skriva in era ammoniumkvävedata med då temperatur och ska vi se, det är en tillställd parameter som jag inte kommer ihåg riktigt nu. Men den ska skrivas med där då, så får ni fram halten ammoniakkväve och det är då den halten som ni kan jämföra mot gränsvärdet som gäller för det SFÄ. Sen så har vi tagit fram ett tillvägagångssätt för att modellera koncentrationen i recipient. Och det kan ni använda då om ni har halter på utgående vatten så kan ni ta fram och uppskatta då hur mycket halter det finns i recipienten. Sen så när man tittar på sedimentdata och biotadata så behöver man också modellera med en enkel formel som ligger med på sidan där och som ni kan använda er av. Ja, det var vad jag hade. Så har vi några frågor som ni vill ta muntligen? Ska vi se, bilderna hoppar inte framåt, står det här i chatten nu. Har ni sett bilderna? Jo, men det har fungerat. Det har fungerat, okej. Okay. Jag hoppas alla är väldigt intresserade av provtagningsguiden här nu då och hoppar in den. Ja, det är väldigt mycket information där. Den är väldigt, väldigt intressant att läsa. Ska vi gå vidare då, Vibeke? Ja, då ska jag prata lite också om provtagningsguiden, men jag kommer att prata lite om ekologisk status.
Även här har vi utgått ifrån Havs- och vattenmyndighetens föreskrifter om klassificering och miljökvalitetsnormer. Vi har använt oss av bedömningsgrunderna, de underliggande bedömningsgrunderna för ytvattenförekomster. Och vi har också tittat just för rekommendationer om provtagning och analys. Det är från Havs- och Naturvårdsverkets metoder och undersökningstyper för miljöövervakning. Som Johanna sa så har vi lite annat upplägg på just ekologisk status. Vi har utgått ifrån 4 olika miljöproblem. Och vi har då valt att inte ta upp de hydromorfologiska kvalitetsfaktorerna som också ingår i den ekologiska statusen. De kan ju också påverkas av en miljöfarlig verksamhet. Till exempel om man har ett vattenuttag eller om det är stora flöden som går ut i recipienten. Men då räknas det som en vattenverksamhet och omfattas av 11 kapitlet miljöbalken, och vi tar inte upp det i det här handläggarstödet. Miljöproblemen beskrivs lite översiktligt här. Vi ser inte riktigt samma behov som för miljögifter att sammanställa, och inte heller att det går att göra på samma enkla sätt, eller enkla ska jag absolut inte säga, men utan här får man gå in och läsa mer, då är bedömningsgrunderna. Däremot så har vi ofta stött på frågan, men vilken kvalitetsfaktor visar på vilken påverkan? Hur vet jag vad det är jag ska mäta om jag har en viss påverkan? Och då har vi fått och då har vi fått hjälp av Länsstyrelsen i Västra Götaland och hjälpt oss att ta fram en tabell. Och det är det lite nya här. Här kan man se också rekommendationer för lämplig tid för provtagning och lämplig provtagningsfrekvens. Jag tänkte ta exemplet försurning. Till exempel om vi tittar på försurning i sjöar så kan vi gå in och se vilken parameter är bäst. Då ser vi, där har vi försurning i kolumnen. Vi ser att där är en trea på kiselalger. Det betyder att metoden är mycket bra och känslig för att visa miljöproblemet. Och det är då parametern, det är kiselalger som är bra och det är parametern acid. Det finns ju andra parametrar som man kan mäta under kiselalger då som visar på annan påverkan. Man kan också då få en tvåa, det säger att ja, det är väl en användbar metod. Ett, ja, det ger en viss indikation på problemet, men andra metoder bör väljas i första hand. Och samtliga biologiska parametrar i tabellerna, de är kvalitetsfaktorer. Men i den här tabellen som visar fysikalisk-kemiska parametrar, här finns lite tillägg av andra parametrar som man kan använda för att utreda ett miljöproblem. Till exempel ser vi här i den tredje kolumnen att det står bokstäver som anger vilken bedömningsgrund man kan utvärdera parametern med. Är det ett A så är det en vattendirektivsparameter. Är det ett B så kan man bedöma den utifrån bedömningsgrunden för fisk- och musselvatten. Och det gäller ju bara för de vatten då som utpekas, alltså fiskvatten. C, då kan man göra en bedömning utifrån de gamla bedömningsgrunderna. Det är ju inte alla parametrar som finns med, de nya ju. Och är det ett D så är det så att den parametern kan behövas vid framtagning av vid analys av en annan parameter, alltså till exempel som Johanna sa för ammonium som vi inte har med här då, men kan man behöva ha pH, temperatur och så vidare då. Ja, och det står här då vad det är som de kan användas till. Ja, då var jag färdig. Har vi några frågor kring det här med provtagningsguiden? Visst berättar du, Vibeke, vi har ju fått hjälp med den här tabellen. Ja, det sa jag. Det sa du, ja. Det var så mycket teknik. Ja, Länsstyrelsen i Västra Götaland har hjälpt oss. Jag tror det är väldigt mycket arbete bakom de här tabellerna, så testa dem väldigt gärna. Alldeles tomt i chatten. Har vi några frågor på provtagningsguiden?
Det verkar inte så. Vi fortsätter. Det är Gertrud. Ja, nu är jag tillbaka igen. Och nu kommer man till själva snöret på det här fantastiska paketet. Och det är ju verksamhetsutövarens riskbedömning som är ju själva huvudsaken här egentligen. Och verksamhetsutövarens riskbedömning, den utgår ju både från de här uppmätta värdena vid de här olika utsläppspunkterna och vad man har fått fram i sin recipientprovtagning. Och när verksamhetsutövaren då ska titta på det här så behöver man ju titta på bedömningsgrunderna i Havs- och vattenmyndighetens föreskrift. Och man behöver titta på, blir det otillåten försämring här? Och kan det bli en äventyrande av normen, den ekologiska eller den kemiska normen? Och för att kunna göra det här då så kan man ju utgå ifrån uppmätta värden. Vad det gäller miljögifter så kan man också utgå från de värden som är beräknade. Man behöver naturligtvis, som en fråga i chatten här tidigare, vad gör vi när det är många verksamhetsutövare som släpper ut till en viss vattenförekomst? Hur ska man göra en bördefördelning? Alltså hur ska man veta hur mycket var och en ska minska här för att vi ska kunna uppnå god ekologisk status eller god kemisk status? Och i det här projektet då så har vi tittat lite på det här med bördefördelning. Tittar man på kväve och fosfor så kan man till exempel använda sig av SMHIs vattenwebb. Vibeke var inne på det. Det finns modelldata som man kan hämta för varje vattenförekomst där man kan se hur mycket diffusa utsläpp finns det här från enskilda avlopp, från jordbruk, från skogsbruk. Hur många industrier finns det med här som ska så att säga dela på den här kakan vad det gäller utsläppsminskningar? Och i vårt handläggarstöd under granskning och bedömning så har vi beräkningar för hur man kan göra en sån här bördefördelning i form av två stycken checklistor, en för vattendrag och en för sjö. I andra fall då när vi pratar andra föroreningar, bly till exempel, då får man faktiskt titta på respektive vattenförekomst, prata ihop sig länsstyrelse och kommun. Vi har höga blyvärden här, vart kan det komma ifrån? Vem är den som släpper ut mest? Kan det finnas förorenade områden och så vidare och så vidare. Så verksamhetens utövarens riskbedömning här är ju inte alls lätt, men det är någonting som behöver göras just för att se hur den här verksamheten verkligen påverkar normerna. Och det jag vill säga också i samband med det här, det är ju att all sån här modelldata ska man använda med försiktighet. Det är ju så här när man plockar fram källfördelningen till exempel på de här modelldatorna från SMHI, så ser man ganska snabbt att nej, men här saknas det ju massa industrier. Och då ska man vara medveten om att de som finns med där, det är bara tillståndspliktiga verksamheter som lämnar emissionsdeklaration. Och sådana som lämnar emissionsdeklaration och har utsläppsvärden över vissa nivåer. Det kan alltså vara en ganska stor del utsläppare både på A och B-nivå och även C-nivå som inte finns med. Och då behöver man komplettera de här Excel-filerna. Och det får man ju göra då med dialog med sina kollegor på miljöskydd på länsstyrelsen och med de kommuner som finns som har tillsynen över objekt kring den här vattenförekomsten. Ja, vad gör man sen då? Nu har man fått in det här datat från verksamhetsutövaren och tillsynsmyndigheten då ska ju granska det här. Och det man behöver titta på, det är: finns alla utsläpp till vatten faktiskt med? Och har man mätt rätt parametrar och rätt kvalitetsfaktorer på rätt plats? Har man provtagit med rätt intervall utifrån verksamhetens processer? Och då kanske man ser att ja, men i viss, ja, det finns ju ingen klassning på det här. De här föroreningarna var man inte medveten om när man klassade den här vattenförekomsten. Det kan vara så att man behöver prata med sitt beredningssekretariat och säga att här behöver det klassas om. Jag har ett helt datasätt här som visar att nej, men det är inte god status här. Det är faktiskt måttlig.
Och vad får det då för konsekvenser för det fortsatta arbetet? När man får in den här redovisningen så kan det också vara så att man ser brister i den här redovisningen och man får begära komplettering och man kanske behöver mäta lite till. Och ja, man kanske inte har sett att ja, men min verksamhet släpper ut mest mellan november till april och så har man mätt från maj till oktober. Ja, det är inte så bra. Det kanske man får mäta om och mäta på ett annat sätt. Det kanske finns olika faktorer i den här vattenförekomsten med strömningsförhållanden och sådana saker där man ser att föroreningarna sedimenterar på en plats men inte på en annan. Och var tog man då sina sedimentprover egentligen? Så granskningen här är jätteviktig och är också grunden då till åtgärder. Då kommer jag in på nästa kapitel som handlar just om åtgärder och prövning. Och det är ju så då att den här riskbedömningen som verksamhetsutövaren gör, den bör ju utmynna i konkreta åtgärder. Om man ser att det finns en risk för att den här verksamhetsutövaren faktiskt bidrar till otillåten försämring eller riskerar att äventyra möjligheten att uppnå en av de här två normerna, då behöver man ju vidta åtgärder. I bästa fall så kan man ju då genom resonemang med sin verksamhetsutövare format på frivillig väg. Kanske installera mer reningsutrustning, förändra sina processer i verksamheten på något visst sätt. Installera ny reningsutrustning med mera. Man kan också titta i viss finns också förslag på åtgärder som man kan genomföra på vattenförekomstnivå. Ja, om man nu inte kommer fram den frivilliga vägen har man ju möjlighet att förelägga. Men det är alltså bara om det är så att den här frågan inte prövades i samband med ansökan om tillstånd. Och ofta är det ju så att har man utsläpp till vatten så är ju den frågan hanterad i tillståndsprocessen. Vad gör man då? Man får ju inte lov att förelägga eftersom tillståndet har rättskraft. Och man får inte gå utöver det, den rättskraften. Ja, om man ser då att nej, det här går inte. Verksamhetsutövaren har gjort en riskbedömning. Det finns en risk. All data finns på plats. Klassningen ser inte bra ut för den här vattenförekomsten. Verksamhetsutövaren vill inte på frivillig väg genomföra åtgärder i verksamheten. Det kan ju vara sådana enkla saker faktiskt som att man tittar på styr- och reglerfrågor och så. Då har man ett sista spår. Och det handlar om prövning. Och jag ska bara kort nämna här om omprövning, nytt eller ändrat tillstånd och återkallat tillstånd. I handläggarstödet finns det såna här tjusiga diagram om man vill följa precis vad det är som gäller. Och omprövning, ja, i tidigare åtgärdsprogram så stod det ju att tillsynsmyndigheten skulle verka för omprövning om det fanns risk för att normen inte kunde uppfyllas. Men omprövning kan bara ske av produktionsmängder till exempel eller villkor och verksamheten får inte heller och den här ändringen får inte heller innebära att verksamheten avsevärt försvåras. Det är faktiskt en ganska smal väg att gå. Och det är också så att tillsynsmyndigheten kan ju då ansöka till sin miljöprövningsdelegation eller mark- och miljödomstolen och säga att vi bedömer att den här verksamheten måste omprövas. Men ytterst är det alltså tillståndsmyndigheten som bestämmer om det ska initieras en omprövning eller inte. Ofta är det ju inte omprövning som blir det första spåret. När vi pratade med länsstyrelserna så visade det sig att det aldrig skett omprövning med miljökvalitetsnormerna för vatten som grund. Utan det har varit andra skäl med gamla tillstånd och så. Det ska bli jättespännande om det snart kommer ett sådant ärende som man kan få följa. Oftast är det istället så att verksamhetsutövaren söker ett nytt eller ett ändrat tillstånd för att man oftast vill utöka sin verksamhet eller vill bygga om på ett sätt som inte går att få in i genom anmälan om ändring. Och det som händer då det är ju att man verkligen kan lyfta miljökvalitetsnormerna för vatten på ett tydligt sätt. Här tänker jag att det är jätteviktigt att tillsynarna och beredningssekretariaten jobbar ihop. För här har man ju möjlighet att verkligen få till en riktig ändring. Men om nu verksamhetsutövaren väljer då att söka
ett ändrat tillstånd. Då kommer vi igen in på det här med att verksamheten inte avsevärt får försvåras. Och är det så att man väljer att söka till ett nytt tillstånd, så är det fortfarande så att verksamhetsutövaren kan välja att inte ta det nya tillståndet i anspråk. Utan man väljer istället att ligga kvar med det gamla tillståndet. Så det här kan vara en ganska trasslig process. Det sista som finns till buds då, det är ju att tillsynsmyndigheten önskar av tillståndsmyndigheten att tillståndet faktiskt återkallas. Och det har ju aldrig hänt. Det ska bli väldigt spännande att se nu om det blir något sånt fall med tanke på de här ändringarna i andra kapitlet 7 § miljöbalken, när man inte längre får lov att göra en skälighetsbedömning vad det gäller miljökvalitetsnormerna för vatten. Och då kan det ju bli på ett helt annat sätt, när man inte behöver ta den ekonomiska hänsynen på samma sätt. Och då lämnar jag över till Carina som ska berätta lite mer om lite goda exempel som vi har stött på under det här projektet. Men innan vi gör det så kom det en kommentar här, Gertrud. Nya BAT-slutsatser kanske kan öppna för omprövning. Och då skriver Pia att BAT-slutsatserna är minimikrav, men äventyras MKM eller om en otillåten försämring sker öppnar också för omprövning. Så det kanske är lite läge för mer omprövning. Ja, BAT-slutsatserna i sig innebär ju inte att man måste göra en omprövning, utan BAT-slutsatserna gäller oavsett. Däremot så har vi sett att det har kommit in fler och fler exempel där man söker dispens för de här BAT-slutsatserna. Och där kan ju miljökvalitetsnormerna för vatten faktiskt vara väldigt styrande för om prövningsmyndigheten kan ge en sån dispens eller inte. Så där tror jag att det blir, där kommer det att hända mycket. Det ser vi redan nu, att man söker dispenser, så ser man att vattenkvaliteten är inte god. Ni kan inte få någon dispens här. Så det ser vi redan. Och det är nog ett nytt Miljösamverkan Sverige-projekt, tror jag. Det tar vi inte idag. Vem vet? Jag har fler frågor till Gertrud innan jag rundar av det här. Det är väldigt mycket innehåll i vårt handläggarstöd, och jag förstår att det är svårt att greppa det nu, men vi har ju försökt att presentera det idag. Och En del som inte ingår i tillsynsschemat, det är det här vi har samlat tillsyn goda exempel. För när vi ringde runt till er för ett par år sedan och frågade vad har hänt, vad har ni gjort, har ni någonting ni vill dela med er av, så fick vi in en del. Och det har droppat in ett och annat under den här tiden. Projektet har pågått, men inte så mycket. Och är det så här nu då att ni sitter och har jättebra skrivningar eller bra foldrar, rapporter som inte är med här, som är ganska nya, för det mesta vi har med har några år på nacken. Skicka gärna in till mig så kan jag lägga ut här om ni har någonting som ni vill dela med er av. Det går jättebra. Vi fick in en del då, våren, sommaren 2018, och då så sorterade vi in det i tre olika grupperingar. Vi döpte en till tillsyn i ett samlat grepp, och där har vi samlat några dokument som handlar om att det är länsstyrelserna i regel då har gjort ett tillsynsprojekt i ett samlat grepp. Det kan handla om att man har tittat på ett avrinningsområde eller ett ämne eller en bransch. Så där, då finns det lite mer paketerat här. Sen har vi lite checklistor och modeller och lite smått och gott som vi har samlat under stöd i tillsynen. Projektet har inte gjort egna checklistor, vi har inte gjort egna beslutsmallar och sånt, utan vi har tagit det som fanns. Och sen, ja, och i det här stöd i tillsynen här, så fick vi ju för inte alls så länge sedan nys om Dalarna, och det har pratats om tidigare. Dalarnas branschtypiska föroreningar, ett dokument kring det som är lite typiska för olika verksamheter. Om Dalarna är med och vill säga någonting om sitt arbete, så får ni jättegärna göra det. För då sista mars så har vi ju ett
webbinarie nummer 2, och då blir det här tillsynsprojekt med fokus på MKN som Jönköpings län driver 2018-2021. Alltså ett treårigt projekt med fokus på MKN. Men vill Dalarna berätta någonting om branschtypiska föroreningar för olika verksamheter, så varsågoda. Det är alldeles tyst. Har vi några andra frågor ni sitter och lurar på, så är det dags för det nu. För nu har inte vi tänkt säga så mycket mer. Nej, Pia, Vibeke, Johanna och Gertrud, har ni någonting ni vill flika in? Nej, ni hörs inte i Dalarna, hälsar Anna Myrtin. Ska vi göra ett försök? Har Ingela stängt av allt ljud eller? Nej. Men Anna, din mic är på, men du hörs inte i alla fall. Nej. Men då vet vi det. Anna Myrtin svarar gärna på frågor om Dalarnas dokument. Och vi tar jättegärna emot om ni sitter bra goda exempel som ni vill dela med er av. Fler frågor, fler kommentarer från projektgruppen. Detta har varit informativt och trevligt, skriver Susanne Söderberg. Tack för det. Kan vi utveckla den samordnade recipientkontrollen för att möta upp kraven på recipientkontroll? Ja, vad säger ni om det? Är det Vibeke? Eller vem känner för den frågan? Nej, men jag tänker att ja, det kan vi ju. Det är ju egentligen upp till tillsynsmyndigheten ju att ställa lite. Eller som jag upplever det, så har man inte riktigt koll på. Vi håller i alla fall här i Skåne på att titta igenom vilka av våra företag som har recipientkontroll, vilka som är med i samordnat. Och det är inte alltid helt konsekvent, utan där finns en del att göra. Och jag tror att det är så vi måste göra, att det är tillsynsmyndigheten som ställer krav på att verksamheterna mäter relevanta parametrar så att vi kan bedöma påverkan på miljökvalitetsnormerna. Och på det sättet kan vi utveckla recipientkontrollen. Var det ett svar? Eller var det bara babbel? Det var ett svar så gott som något. Gertrud håller med dig. Vill du tillägga något där eller någon annan? Nej, jag tycker det var jättebra beskrivet av Vibeke. Det är ju en stor process det här med att gå igenom alla verksamhetsutövare, se vad de mäter i sina vattenförekomster och sina recipienter som inte är vattenförekomster, och hur den här behöver i nästan alla fall utvecklas och förändras för att bättre svara upp mot miljökvalitetsnormerna för vatten. I alla fall här i Värmland så ser vi ett jättestort arbete framför oss där. Vi är också lite bakbundna med att många av våra verksamheter faktiskt är med i samordnad recipientkontroll, men har inte aktivt medverkat där, utan det har varit mycket konsulter som har styrt vart man har mätt och när man har mätt och så. Så att det finns mycket att göra där, tror jag, för alla. Ska vi fråga tillbaka här, ni som är med nu? Hur många jobbar aktivt med det här? Får gärna skriva en liten rad om ni har någonting på gång. Och här tänker jag ju att beredningssekretariaten och tillsynsmyndigheterna så att säga kan jobba ihop just för att få relevanta mätningar. Ja. De flesta, alldeles riktigt som Anna Niklasson skriver, man mäter inte i recipienter, man mäter utsläppet i röret så att säga. Så här har vi lite att göra. Jag tänker bara där, det kan vara bra med lagstödet. Det är ju 6 § i egenkontrollförordningen som faktiskt säger att verksamheten ska ha koll på sin påverkan på hälsa och miljö. Så att det finns, man kan förelägga med stöd av den, och även 26 kapitlet vad det gäller att få in underlagsdata och undersökningar och så. Så att lagstöd har man absolut för att gå
gå vidare med en med recipientkontroll om man ser att det behövs för en viss verksamhet. Ja, ska vi nöja oss med det och säga tack för idag. Ni hittar det här materialet på vår hemsida. Den här presentationen ligger också ute om ni vill titta på bilderna och se vad det var vi pratade om. Men vi har ju hela tiden försökt hänvisa tillbaka till handläggarstödet. Den sista mars så är ni välkomna tillbaka 10:00. Då har vi Länsstyrelsen i Jönköping här som berättar om sitt tillsynsprojekt. Ja, tack och hej! Det var jättekul att så många ville vara med.